Oh, Sean. Yeah.
Men det var okej. Så nu får ni ändå ha lite roligt en stund. Här frun var... Ja. Här uppe. Ja, och det, alltså den var inte jättehård. Nej, för jag kände ingenting. Nej. Jag såg att din klinga var där. Ja. Nej, det var absolut inte hård så att... Jag tänkte om en kille från behind, så vänder du precis om. Japp. Min grundgrej var egentligen så här. Kan jag lura Erik en kille från behind? Och kanske göra en kontning så att mot honom. För jag hade bärgen ute. Jag skulle börja en kille från behind. Ja. Jag vet, det var en chansning, men jag tänkte såhär, det här är två stycken att spela mot. När han säger kill from behind, du säger. Var det han eller? Nej.
Men det är lite svettigt med både dig och Simon. Det är men det var mycket ut. Det var mycket ut. Ja, absolut. Det var helt rätt. Men det är mycket utrymme där på så här också. Det går inte att trycka upp mot fan. Men det är ju samma med de här, men jag tar på någonting här på. Vem du dödade dig då? Det var bara jag hann på. Vem är där? Nej då, nej. Han kom ut. Okej, en double nu. En double kill. En double, så ingen vinner. Det är kul att skära. Men ibland blir det dumt. Det blir det verkligen. Du kör inte med ringbrynan nu utan det... Nej. Du har slutat köra med den där. Ja, alltså det sliter så mycket på den. Men när ringar lossnar, då måste man ha på lagen och mecka och ha sig. Är det vinnare till slut? Ja. Oh!